credits. Hörrni, varmt välkomna ska ni vara till Fritankeförlag och till bokreleasen av Torbjörn Tännsjös intellektuella memoarer. Del 1. Del 2 skrivs just nu i denna stund. Väldigt roligt, det ser vi fram emot. Det här är en fascinerande skildring av ett stycke svensk samtids- eller nutidshistoria ur ett filosofiskt intellektuellt perspektiv. Jag heter Christer Sturmark, förlagschef på Fritankeförlag. Och det är Erik Helmersson, ledarskribent på Dagens Nyheter, som ska samtala med Torbjörn om den här boken. Så jag lämnar över till er. Varmt välkomna ska ni vara. Ja, nu ska vi se om våra mikrofoner är på. Hörs jag nu? Längst bak. Torbjörn, säg någonting. Ska jag också testa? Hör ni mig också? Då är allt i ordning. God kväll, god vänner, och välkomna hit. Det är otroligt glädjen att se så många här ikväll för att lyssna på Torbjörn Tännsjö, filosof, författare, professor, polemiker, kan jag säga, debattör, stridbar debattör, ofta i elden, ofta kritiserad. Ganska lakonisk idé, verkar det som, tycker jag. Nöjd. Ja. Ja. I bokens förord, din bok Vänsterdocenten, så skriver du så här: jag har alltid gillat intellektuella biografier. Nu skriver jag en. Vad är en intellektuell biografi? Ja, det är väl en biografi som tecknar en idéutveckling på något vis. Som uppehåller sig vid frågor om hur man får vissa uppfattningar och hur man sedan försvarar dem. Och speciellt i min bok tror jag att jag är mer intresserad, man kanske i allmänhet är, av den där otäcka frågan om det har en betydelse hur man har fått en idé egentligen, för om den är försvarlig eller inte. Det är lätt att säga att det är två skilda saker. Det spelar ingen roll hur man kommer att tänka en viss sak, men det viktiga är om man har bra argument för den. Och det där problematiserar jag lite grann i boken, vi kanske kommer tillbaka till det. Så att det har också oroat mig på. Så att jag beskriver en intellektuell utveckling och försöker förstå varför jag tänkte si och så, och jag undrar lite oroligt om bara det att vi står här i Timbros lokaler. Liksom. Jag har sett radikalisering av ungdomsgenerationer. Jag har själv varit med i en ungdomsgeneration. Jag har själv undervisat på Cityuniversitetet i Timbro när 80-talsgenerationerna radikaliserades på sitt sätt. Skulle jag, om jag hade varit med på 80-talet istället, ha varit en Timbro-liberal idag? Sådana frågor oroar mig och vill jag diskutera. Men då hakar jag i det på en gång och ställer en ja-nej-fråga. Om du varit med på 80-talet, skulle du ha varit en Timbro-liberal? Det är svårt att svara på en sån fråga, eller hur? Men det är inte omöjligt. Jag håller inte för uteslutet. Nej, för du har ju faktiskt, du genomgår ju en politisk kurva, kan man säga, som beskrivs i boken, som vi som sagt ska återkomma till. Boken Vänsterdocenten, som ser ut så här, den finns också att köpa där ute för den som är intresserad. Den här omslagsbilden som ni ser, den föreställer en ung Torbjörn Tännsjö. Hur ung då, skulle du säga? Jag vet inte riktigt, men det togs på Hagagatan innan filosofiska institutionen hade flyttat till Frescati 1970. Den togs av Anders Wedberg, professor i teoretisk filosofi. Jag skulle gissa att jag kanske var 22. Eller så. Du ser så fruktansvärt allvarlig ut på bilden. Var du det? Ja. Varför då? Jag tror att jag är född gubbe på ett sätt. Alltså Anita, min fru, säger att det har att göra med att jag är enda barnet och så. Jag var det i väldigt hög utsträckning. Jag tror Hans Matlein, min kollega, sa att jag var nästan odrägligt sådär, liksom insulär, ända tills någonting hände som jag... Tills jag gick med i Vänsterpartiet, ja just det. Så boken är före Vänsterpartiet, ja. Eller bilden är före, ja, Vänsterpartiet? Visst, ja visst. Ja, okej, okay. Sen blev det mer livat helt enkelt. Ja. Du beskriver ju din barndom ganska kort i boken, får man säga. Och så kommer det plötsligt ett citat så här: jag växte upp utan sunda relationer till mina egna föräldrar. Väldigt smärtsam, brännande mening. Men du beskriver det osentimentalt, kyligt. Inte det här någonting som du bär med dig för resten av livet sen, om man har en kylig relation till sina föräldrar? Antagligen. Det där är inte mitt expertområde. Jag vet inte riktigt vad sånt har för inverkan på en person. Men just den där att jag levde väldigt mycket ensam tror jag kommer att prägla mitt sätt att förhålla mig till världen. Och att jag mycket lämnades bort
och så. Jag tror att det präglar min person. Annars, i den mera personliga beskrivningen så söker jag egentligen mest då förklaringar ändå till mitt förhållningssätt till idéer och till politik och annat. Så jag vill hitta den typen av anekdoter som på något vis kan förklara en del av hur jag sedan beter mig och så. Så det är naturligtvis ett strängt urval på det sättet. Det är en biografi, jag hoppas man kan läsa den och tycka att det är spännande att höra hur det ska gå. Så, men det är ändå väldigt, som du säger, kort och selektivt. Mm. Du kan till exempel beskriva hur du senare då på 90-talet skriver någon passus till Vänsterpartiets partiprogram. Det är 30 sidor, oerhört detaljerat, varje kommatecken du skrev där. Men barndomen bara flärpar förbi, kan man säga. Det är ett intressant urval du gör. Jag tycker väl inte att jag som person är så intressant som man ska hålla sig för mycket med mig. Jag är intresserad av de där faktorerna som kan förklara mitt beteende lite så, men, och mitt sätt att tänka och ta till mig idéer. Men däremot det där med Vänsterpartiets förvandling till det slags parti det är idag, det är ju någonting som jag tycker är värt att diskutera och så. Fast intresset, det kanske inte är stort. Jag åt lunch med Jonas Sjöstedt idag, för han kunde inte komma hit ikväll. Och då berättade han för mig att han är den enda i ledningen för Vänsterpartiet som var med 1990 när det här skedde. Och när man försöker prata med folk om det här så ser de det som någon sorts av intresse kanske för historiker eller så, men inte av någon som har någon politisk relevans idag eller så. Och då förstår ju jag vilken hoppas, relikt jag är i själva verket. Du säger att just du väljer att beskriva några anekdoter som på något sätt ska spegla den du sedan blev. Och det finns ju ett tydligt fadersuppror i boken. Nu läser jag innantill. En barnslig oppositionslust drev ständigt på mig. Jag avvisade aldrig en invit till diskussion. Jag vek inte en tum. Jag fann också ett slags snedvridet sadistiskt nöje i att iaktta hans raseri. Det känner man lite igen när man har läst dig som debattör. Man känner inte igen det. Man gör det. Man känner igen det. Ja, men det var det jag trodde. Ja. Mm. Jo, visst. Nej, men just att kunna driva en tes med argument och ha tänkt igenom det hela själv. Och så väcka den här typen av häftig känslomässig reaktion. Möta en person som inte kan hantera själva frågeställningen. Och själv vara lugn. Liksom. Det är möjligt att det finns ett sadistiskt nästan inslag i det förhållningssättet. Men beskriv det nöjet. Vad är det du tycker om med det? Nej, det är bara det är precis det som är skojigt eller spännande. Jag kan inte säga mer om varför. Det finns en passage som jag är jättefascinerad av i din bok, och det är så här: du gav alltså ut två romaner i 20-årsåldern. Detta beskriver du med ett par rader och sen går du vidare. Och jag menar, de 20-åringar som jag känner, för dem skulle det här vara, det skulle välta deras värld. Det skulle vara det största som hänt. Man ger två romaner. Men det betyder ingenting för dig, det där. Nej, det var väl inte så bra romaner, helt enkelt. Jag citerar också någon recensent som sa att den här romanen var nog bara författaren själv som begrep. Och så lägger jag till då sanningsenligt att det gjorde nog inte heller författaren. Det var ju något högtidligt, det var Bonniers förlag, man fick träffa Gerard Bonnier och allting sånt där. Det var en sorts upplevelse som skulle upplevas som stor. Man kände att man på något vis hedrades av att man bara fick komma in i huset och träffa honom och så. Men tyvärr, alltså, de där böckerna är nog inte så mycket att hänga julgran. Så att jag skäms mest för dem. Om någon hittar dem på något antikvariat ibland så blygs jag dem. Men hur var det med författardrömmen? Skulle du inte åka till Paris och dricka rödvin och ha basker och skriva böcker? Jo, alltså jag hade väl vissa sådana drömmar. Jag hade på något vis två ådror som gymnasist då. Det ena var det här analytiskt filosofiska som jag snabbt kom in i. Men jag hade också en period när jag läste existentialism och gärna hade velat skriva någon riktigt bra roman. Jag var alltså influerad av den franska, nya franska romanen då, Claude Simon och så. Det var ju den traditionen som jag försökte skriva mina romaner. Men det gick inte. Nej, det gick inte. Jag är nog ingen romanförfattare. Nej, det blev 60-tal istället, så blev du filosof och du blev stridbar vänsterman ganska snabbt. Jag ska läsa en rolig passage här som jag tyckte. Det som främst utmanade en del av mina vänner vid den här tiden var att jag till skillnad från de flesta av mina generationskamrater höll mig till en analytisk filosofisk grund samtidigt som jag intog radikala politiska ståndpunkter.
Det gjorde mig impopulär i alla läger. Mina kamrater inom vänster misstrodde min analytiska hållning och flera av mina äldre och etablerade kollegor inom den filosofiska världen ogillade min politiska radikalism som blev tydlig och begriplig då den framställdes i form av teser och argument. Alla var arga på dig då, redan då. Ja, jo, men det var ju mycket hårdare. Alltså, nu är det ingen som är arg på mig längre. Så jag är en ganska oförarglig person numera. Men då var det ju strid på kniven. Det var det ju. Alltså, dels var det Ingmar Hedenius till exempel, det här som jag citerat så ofta, som sa att jag hade gjort ett lyxnask i den kommunistiska taktikens tjänst, hade jag förvandlat den analytiska filosofin. Och du håller med om det, eller? Det låg någonting i den karakteristiken eftersom det var lite fördomsfullt uttryck och så, men det var den ena sidan. Och sen jag har ju några vänner här från Häften för kritiska studier, den här tidskriften, där det blev omöjligt att driva den här analytiska förhållningssättet. Först skrev han fram strukturalism och allt och så här och så. Göran Terborn var den stora vänsterikonen, den intellektuella personen som satt i tonen då. Han pratade om min analytiska hackelsemaskin som jag hade applicerat på Althusser, hans husgud, vid det tillfället. Och sen jag försökte applicera samma hackelsemaskin på Lenin och Engels filosofi, så gick det en skarp gräns där, då åkte man ut med öronen för det. För den som jag då är lite något yngre, så motsvarar det du skriver motsvarar precis mina fördomar mot den vänsterperioden, hur alla fraktionerades och slogs med varandra. Och du beskriver mycket riktigt ett bråk med andra vänstermänniskor. För mig så är det ingen skillnad vad ni tycker, men för er var det uppenbarligen en enorm skillnad. Och ni sitter i samma redaktion då för Häften för kritiska studier. Och det blir ett bråk och du stormar därifrån. Och i den vevan så formulerar du en sorts politiskt credo. Som du beskriver så här, att en boskillnad borde upprättas mellan vänster och marxism. Vänstern borde sekulariseras. Vad menar du med det? Jag tror att jag hade någon sorts aning om att man borde göra så redan då. Men framförallt när vi skrev, jag fick det oväntade uppdraget att sitta i programkommissionen för Vänsterpartiet. Skälet att jag valdes in i den här kommissionen var ju då att man trodde att det behövdes inte skrivas något program nu. Det hade ganska nyligen skrivits ett program. Och så föll muren och liksom allt det här inträffade. Och då måste vi ju handskas med den nya situationen. Och då vill jag påstå att jag drev igenom den här tanken om sekularisering. Alltså Vänsterpartiet skulle inte vara ett parti som vilade på en filosofisk åskådning, en grund av den typen som man hade tänkt sig marxismen, leninismen tidigare. Utan det skulle ske en sekularisering. Jag argumenterar lika lite som att ett politiskt parti bör vila på en kristen grund som kristdemokrater eller så. Så bör det vila på en åskådningsmässig grund. Av en lång rad skäl. Men nämna de viktigaste? Vilket viktigaste? Viktigaste skäl? Ja, ett är, tror jag, att när ett sådant parti blir statsbärande så kommer man, det kunde man se redan på Kristdemokraterna och Alf Svensson och mina konflikter med honom, då kommer det del två, men där de försöker placera Sverige på en viss åskådningsmässig grund på det sättet, då kan man bli det blir helt enkelt svårt att vara lärare, det blir svårt att vara journalist, det ställs en sorts intellektuella krav på människor som är totalitära och olyckliga. Det är det viktigaste skälet. Men marxismen på den här tiden i vänstern, det var som en religiös dogm helt enkelt. Det kanske är, ja, alltså det ligger någonting att karaktärisera det på. Alltså religiös är väl dumt att säga, men det var ju en dogm. Alltså det var, man hade ju en föreställning om, alltså det parti jag gick med i, där hade man dels en gemensam uppfattning om historien. Man började med Sundsvallstrejken 1879 och framåt. Och man hade ett facit, liksom, vilken partisprängning som, där man gick åt rätt håll och fel håll och så vidare. Så dels hade man en fond av historisk kunskap som så att säga, skulle traderas och inte fick egentligen ifrågasättas på det sättet. Och det andra var då att all analys av verkligheten på något vis kunde till sist föras tillbaka på det här fundamentet som var den dialektiska marxismen, materialismen. Och man kan förstå varför en sån tradition hade uppkommit och man kan förhålla sig till den på olika sätt i olika sammanhang kanske. Men alldeles klart tycker jag att det där var någonting som man måste distansera sig från. Och det har vi gjort nu då, så att
Och nu är det där bara historia dessutom. Ingen bryr sig om det längre. Detta drastiska steg tog. Ja, men det är ju roligt när man just läser om de här fraktionsstriderna och sida upp och sida ner om den politiska kampen och hur arga alla var och vilka ränker som smiddes. Mm. Jag tänker så här, skulle aldrig en 70-årig moderat hålla på som skulle skriva en biografi. Den skulle ju inte hålla på och just då och beskriva i detalj fraktionsstrider i MUF för Boman. Men ni i vänster, ni har verkligen det där. Ni ska gräva i det fortfarande. En skoj detalj här är att jag har ju en redaktör. Man får ju en lektor, eller vad kallas det? En redaktör? En editor. Redaktör. Per Axelsson, som jag inte kände tidigare då, som skulle titta på mitt språk och så. Men han visar sig tillhöra den här andra falangen då från 70-talet. Som var alltså maoist, förbundsmaoist. Så dels fick jag väldigt goda språkliga synpunkter, men jag fick långa, långa draper om där han liksom ville gå vidare i de här gamla striderna. Och då kände jag att de är fortfarande lika levande för oss nu som de var då egentligen. Så att, av hälsoskäl kan han inte vara här idag, eller hur? Per är inte här. Men det hade varit skojigt att få ta den där diskussionen med honom på det. Det känns som att ni är som den här gotländska spökhistorien med de här två arvfienderna som begravdes bredvid varandra och varje natt kommer deras ben upp och slåss mot varandra på graven. Ja, så är det nog med den här kohorten. Men du, vad fan är en dubbelmaoist för någonting? Man använder väl det uttrycket om de här som blev radikaliserades mer än andra maoister och gick med i den här rebellrörelsen. Det uttrycket förekom som en karaktäristik av dem. Och där gick det ju över i någon sorts kliniskt vansinne helt enkelt. Som är annorlunda än det här att man tillhör olika grupperingar med olika politiska analyser och diskuterade med varandra. Okay, så man var så maoistisk så att maoismen inte riktigt räckte, så man blev en dubbel maoist. Ja. Fantastiskt. Sen var det en sak som jag lärde mig om dig ganska sent. Och det var din medverkan i Bo Widerbergs film Mannen på taket. Ja, det däremot var en höjdpunkt. Det kan jag tänka mig. Där smäller mina romaner inte högt i jämförelse. Alltså, för en filmnörd som mig är det ju fantastiskt. Jag har till och med gått tillbaka och sett den här filmklippet. Ja. Hur många här inne visste att Torbjörn har en roll i den filmen? Ja, det är ändå ganska många. Ja. Det är ganska många. Berätta hur du kunde få en ska inte säga stjärnroll, men en biroll i Mannen på taket. Det är en liten roll, men den är helt avgörande för filmen. Helt avgörande. Filmens peripeti som utspelas just där. Nej, det var en demonstration mot att USA skulle återigen ha en ambassadör i Sverige. Jag var med i Chile-kommittén och stod och skanderade, Strauss Hoppe hette han. Vi skanderade Strauss Hoppe åt helvete. Mördare. Det rimmar inte ens. Nej, men det dög för stunden. Och då tog polisen oss helt enkelt bara. Trots att det fanns till och med demonstrationstillstånd och så. Och det fanns någon lag som kallas batonglagen då som åberopades för att ta oss. Och då protesterade jag mot det där och det gjordes en film faktiskt om batonglagen som jag var med i. Den har inte jag sett, jag vet inte. Men det finns en film om batonglagen där jag medverkade. Och den såg Bo Widerberg. Och därför ringde Stefan Jarl upp mig en natt, sent på kvällen, och frågade om jag ville komma och spela in den här filmen. Och det är klart att jag ville göra det, mot Carl Gustav Lindstedt. Och i den där korta scenen som jag har med honom, jag spelar mig själv som demonstrant, så ska det framgå för honom att vi har en klassjustis och att det är något fel på det svenska systemet. Så att han ska tappa ansiktet liksom i samtalet med mig. Och där, det är filmens peripeti. Man kan diskutera hur mycket av det är den ansiktstappningen som och peripetin fram, som verkligen framgår. Men vi också, höll också på en hel dag bara för att ta den där scenen. om igen. Och. Alltså när man hör hur du går på det, ärligt talat är du helt outhärdlig. Ja. Du är väldigt bra i rollen, men att liksom lyssna på den här monologen. Den är ju, det är jobbigt, ja. Jag är väldigt arg, och de har inte följt den här regeln om att man bara får låsa in folk i 6 timmar. De har hållit mig mer än 6 timmar. Tror du kunde resonera mer i alla fall? Ja, just det. Men den repliken var påtvingad. Alla andra repliker hade jag själv konstruerat. Men Bo Widerberg ville absolut att jag skulle säga till Carl Gustav Lindstedt där, att jag trodde man kunde prata med åtminstone. Jag skulle aldrig ha drömt om att tänka sig att man skulle kunna prata med en polis. Så sentimentalt. Apropå 70-talsvänstern och
eventuell odräglighet så finns det en passage här, ni får ursäkta mig, det är en lite längre stycke som jag gärna läser innantill. Vi är kvar på 70-talet. Tron att socialismens seger äntligen stundade gav alla inom vänstern en nästan osannolikt förvriden bild av den svenska partipolitikens realiteter. Själv såg jag skillnaden mellan stalinistisk-maoistisk vänster av det slag KFML/SKP representerade och icke-stalinistisk. Det var på den skillnaden som allt intresse koncentrerades. Det var som de vanliga partierna inte hade funnits. Socialdemokratin trodde vi skulle splittras och medlemmarna skulle välja socialismens väg oavsett hur ledningen ställde sig. Och de borgerliga partierna ägnade vi knappt en tanke. Vi ansåg att de snart skulle vara historiskt passé. Det här var inte riktigt klokt. För det första är det sant. Åtminstone är det sant om en del av oss. Åtminstone, och säkert är det sant om mig då personligen. Så att det är det första man kan konstatera. Att det är inget koketteri eller så. Utan vi tänkte nog så. En hel del av oss. Kanske finns några här i salen som kan vittna. Var det total galenskap? Ja, alltså, det där är ju alltid svårt att avgöra tycker jag. Därför att frågan är inte vad som faktiskt kommer att hända utan vad som kunde ha hänt. Det fanns en radikalisering, det fanns en spännande utveckling i det svenska 70-talet där. Och frågan är som sagt inte hur det gick utan hur det kunde ha gått om människor hade gjort andra val och klokare val och så vidare. Kanske var det en period där man med hjälp av löntagarfonder och annat hade faktiskt kunnat gå vidare och införa socialismen. Men en förlorad möjlighet. Alltså jag vill inte hålla sånt uteslutet. Så det är möjligt att vår... Och då hade de här frågorna varit väldigt viktiga. Men vi talar ändå om en politisk tid när Socialdemokraterna hade väl 40-45% av rösterna. VPK hade ni 5-6. Ja, och fraktionsvänstern här var ju knappt ens mätbar. Utan det här hände, det var ju lite små kärnor av folk i Stockholm och Malmö och Göteborg. Ändå trodde ni att liksom en... Två generationers gråsossar skulle kasta partiet över ända och gå med er. Mm. Inte oss kanske, utan att det skulle finnas en rörelse av det slaget som skulle kunna leda fram till. Och det är mycket, jag är ingen expert på det här liksom historiska. Så jag såg Kjell Östberg, jag skrivit någon studie nu över den här perioden. Och så man försöker utvärdera vad som hände. Men det intressanta är också det kontrafaktiska, vad som kunde ha hänt genom andra beslut. Och så. Alltså vänstern uppträdde ju helt korkat när det gällde sånt som löntagarfondsförslag. Lars Ohly har sagt det där självkritiskt efteråt, att vi skrattade åt det här förslaget. Skulle man genomföra det skulle det ta 6 år innan vi hade socialism. Så visst, ja. Men poängen är att man kan inte av att det har gått på ett visst sätt sluta sig till att det inte kunde ha gått på ett annat sätt. Utom Lars Bergström som hävdar att det inte finns andra möjligheter eller att vi inte kan känna till dem. Men de flesta av oss skulle ändå resonera så. Mm. Nu är det du som är filosofen och inte jag, men jag tänker ändå att kontrafaktiskt skulle kunna hända vad som helst. Man hade ju kunnat radera ut vänstern fullständigt och alla hade kunnat gå till Moderaterna istället. Mm, visst. Vad är det som hände på 80-talet? Det finns en jättefin, tycker jag, episod i din bok Vänsterdocenten, när ni har, vi är 1976 om jag inte minns fel, så är vi på filosofiska fakulteten i Stockholm och Milton Friedman har fått Nobelpriset i ekonomi, som det lite oegentligt brukar kallas, skriver Torbjörn Tönsjö som vill vara korrekt. Och du är där på filosofiska fakulteten och du har med dig en protestskrivelse mot Milton Friedman. Berätta, vad händer sen? Det här är så mitt inträde i den fina akademiska världen. Jag är väl vikarierande lektor eller något sådär, eller vad jag nu är. Men jag har plötsligt tillträde till kollegiets möte där i Spökslottet. Och på mitt första möte, jag är yngst och där sitter gamla stofiler som Tigerstedt och andra. Och då har jag en protestskrivelse med mig mot Milton Friedman. Att han har fått Nobelpriset. Och framförallt menar jag att det var orimligt med tanke på vad hans lärjungar hade gjort i Chile. Och då är det Chilekuppen som det inträffade. Och då inträffar två saker där. Som det ena, jag tycker båda är, det första är fatal för mig. Den andra är verkligen anmärkningsvärd. Då säger Sven-Ulrik Palme, historieprofessorn. Han tittar på min skrivelse och säger att han skulle för sin del aldrig kunna underteckna en skrivelse. Där ordet lärjungar är stavat med LJ. Jag tittar skamset på den här skrivningen och säger, vad fan stavat det med älg? Jag har en svag där ordblindhets
läggning också. Så, och då tänker jag, nu är det helt kört. Liksom. Man sitter där under de fina tavlorna och alla dessa vördnadsbjudande gamla stofiler. Och jag har fått det här emot sig. Liksom. Det är min entré in i den här akademiska världen. Och då händer det fantastiska att dessa gamla män, några av dem, Korlén till exempel, professor i tyska, säger att som professor i tyska går han med på att man kan inte stava lärjunge med lärjung och så. Men han tycker att vi borde ägna frågan om sakfrågan en tanke. Och så blir det en diskussion, Mats Renberg, träder till mitt försvar och så. Inte Harald Ofstad, min professor, han försöker låtsas att vi inte känner varandra. Men det blir en diskussion och till sist blir det omröstning och jag vinner. Mitt förslag går igenom. Och det har gett mig en sorts fantastisk tilltro egentligen till universitetsvärlden och vikten av att den är autonom. Att den får, det är den ju inte längre, men jag menar, en gång när den var så. Det var en väldigt fin institution det här, att kollegiet kunde fatta beslut och kunde klara av den typen av konfrontation på ett sakligt sätt. Och ända sedan den dagen har du dessutom ett speciellt förhållande till ordet lärjunge. Ja, det har jag. Berätta. När jag ser när man stavar fel helt enkelt. Det är inte så helt ovanligt. Och särskilt när det är en lite finare sammanhang som Sven Lindqvist skriver lärjunge med älg i den här myten om Wu Tao Tzu och sådana pretentiösa böcker och så. Då ser jag det direkt. Jag blir jättenöjd. Ja. Vi flyttar fram ett par år och hamnar någonstans kring 1980. Och då har du publicerat en skrift mot yttrande- och tryckfriheten. Märk väl prepositionen där, mot yttrandefriheten. Och jag tycker du beskriver det på ett sätt som... Det känns som att det sammanfattar dig ganska bra. Jag tycker den är jättefin, den här passagen. Du skriver, du har gjort en alternativ yttrandefrihet kan man säga, som du har skissat upp. Och då skriver du så här: det alternativ jag skisserade byggde på att endast folkrörelser, politiska partier och samhällsorgan som arbetarråd, journalistiska kooperativ och liknande, jag försvarade också i dessa dagar en radikal direkt syn på demokrati och socialism, bara de skulle ha rätt att ge ut tidningar. Och så föreslår att samhället borde tillhandahålla en enda dagstidning som gratis distribuerades i samtliga hushåll. Och den tidningen skulle då heta... Ja, Folkets Dagblad, sa jag. Folkets Dagblad! Ja. Och då blir ju folk lite arga, förstås. Men, och då skriver Tomer så här: var då mina åsikter om yttrandefriheten så förgripliga som de tedde sig? Nej, på många sätt var de framsynta och kloka. Men jag kan kanske anklagas för naivitet. Kanske. Ja, jag vet inte, på vissa sätt tycker jag att det här är en stor och viktig fråga. Som också rör frågan om övergång från en form av samhälle till ett annat. Ideologins roll i samhället och så. Som kanske förstod för den här diskussionen. Men Niklas Olsson, jag också sitter här till exempel. Och en doktorand som har jobbat i det här ideologiprojektet. Så vi har diskuterat. Men, så det är en stor fråga. Jag tänker mig att det finns någon sorts desiderata. Som en bra marknad, meningsutbyte och press bör tillgodose. Det ena är då att varje individ säger ska hinna finna en plattform där hon kan uttrycka sina åsikter. Alltså det var ju inte minsta naivt. Där är vi ju idag och många är oroliga över det och skrämda över hur illa folk beter sig när de plötsligt har en möjlighet att yttra sig och så. Jag gillar den där utvecklingen, jag tror att man kommer att civiliseras på det sättet. Så det var ju inte naivt. Men däremot så tillkom den här skriften i en diskussion kring eter, radio, tv-monopolet som ju vi hade varit med i den här reklamutredningen med Sven Lindqvist och så, som försökte bromsa in den här utvecklingen som ändå var obönhörlig till en kommersialisering av media och så. Så att, där var jag ju väldigt naiv kan man säga då, för den utvecklingen grep ju med sig också etermedierna naturligtvis. Så att vi har en helt kommersialiserad mediasituation. Men det andra önskemålet jag hade, det var att varje bra åsikt skulle kunna få en plattform då inför hela offentligheten. Just det, alla åsikter skulle ha rätt till en egen plattform. Ja, just det. Och det är sämre tillgodosett idag tycker jag. Det finns ingen riktigt kraftfull... Fast mycket bättre idag än när du skrev det här. Ja, kanske. Jag vet inte. Ja. Alltså det är också... vi lever ju i en sån otrolig förvandling när det gäller medier och så. Så det är väldigt svårt att se vart det här bär hän. Och det är en av de punkter där jag är kritisk mot vänstern idag. Då, att man inte har någon riktig politik på det här området. Man har ingen idé om hur man ska handskas med detta.
Och reflexmässigt stödjer man reklamen, liksom, som jag är väldigt mycket emot. Och så. För det håller ju sådana företag som Dagens Nyheter levande på något vis. Man vill också försöka hitta resurser från de sociala medierna så för att man ska kunna gå vidare. Men jag har ingen klar idé om hur medieutvecklingen bör drivas politiskt. Men jag tycker att speciellt om man tror som Niklas och i den falangen att ideologin spelar en väldigt stor roll för att upprätthålla ett ekonomiskt system. Jag tror ju inte riktigt att ideologin har den betydelsen. Men speciellt och många inom vänstern tänker så, då borde man också tänka mer kring mediepolitik. Jag tycker en sak som är så intressant här, för det är att när du målat upp det här oerhört radikalt, långtgående, många skulle säga rena diktatoriska synen på yttrandefriheten, det vill säga att inskränka människors rätt att ge ut tidningar till exempel, då tycker jag att alltså alla blir jättearga förstås, det här är ju vanligt. Och du blir helt förvånad. Jag hade ju rätt. Vad blir alla så sura för? Det är ett drag hos dig. Fast det är, alltså här är det nog stora politiska skillnader. För vissa människor är tryckfrihet, yttrandefrihet liktydigt med marknadens möjlighet att ha kontroll över detta. Och då kan man se, tycker jag, konsekvenser av det som jag inte gillar. Och man kan förhålla sig kritiskt till detta. Och det är ett sätt att definiera yttrandefrihet i själva verket. Men om man tänker sig att det också har att göra med, om man börjar i den andra änden och funderar, vad är en bra situation för masskommunikation och kommunikation i samhället, så kanske man kommer fram till helt andra lösningar. Och alltså det var ju nästan korkat att använda det här uttrycket Folkets Dagblad, men det var ju, jag tog för givet att eftersom jag var en sån maoistisk tänkare skulle ingen liksom associera dit. Du kanske har en väldigt optimistisk syn på människors insikt i vad som är maoism och inte i vänsterideologin. Du skriver att någonstans vid den här tiden, jag hade upptäckt fascinationen i att dra en tanke till dess yttersta spets. Det är en åsikt som är intressant, speciellt i tider när man ofta säger att men, sanningen ligger någonstans mitt emellan, man ska inte dra saker i sin absurdum. Men du gillar och tycker att det är viktigt också att man ska kunna dra tankar hela vägen ut. Varför är det så viktigt för dig? Jag tror att det är så man lär sig någonting. Alltså man prövar hypoteser av olika slag genom att se vilka implikationer de har på områden. Och de intressanta implikationerna är de som är oväntade och konstiga. Och så. Och är de för konstiga måste man revidera sin hypotes. Om man inte har den synen på kunskapsbildning, det har jag inom moral och inom vetenskap och så generellt. Om man inte har den ansatsen utan nöjer sig med någon sorts hypoteser som har motinstanser och som man låter då vara lite luddiga och oprövbara, så lär man sig ingenting. Att dra saken till sin spets och sen ta ställning till var spetsen har hamnat, så att säga, det är ett sätt att skaffa sig ny kunskap. Inte det bara, ligger inte farligt nära det som man som barn, eller som man säger till barn kanske, att tänk om alla skulle göra på det sättet. Hur skulle det se ut? Ja, det är en bra fråga. För då är ju svaret med det, alla kommer aldrig göra på det här sättet, så det spelar ingen roll. Nej, alltså jag tror att det vore nyttigt att man får mer vara benägna att driva teser till sin spets och då ändra generella ståndpunkter när de inte stämmer med verkligheten. Det är en sorts intellektuell tankelättjare där att inte göra detta. Och jag kan inte svära på att det är bättre att människor tänker skarpt och skaffar sig kunskap än om de låter bli. Det är en empirisk fråga som kan vara svår att avgöra. Men jag tror att mänskligheten som sådan behöver att ganska många förhåller sig så till verkligheten för att vi ska få fördjupade insikter. Så det är ett enkelt pragmatiskt stöd för den hållningen. På 1990-talet så börjar du formulera tankar om vad du kallar global demokrati och en världsregering. Det är begrepp som man inte hör speciellt ofta. Hur såg du det framför dig och hur ser du på det idag? Det är de olika forskningsprojekten då. Vi hade dels med Gustav Arrhenius diktaturprojektet och dels med Folke Tersman demokratiprojektet, Democracy Unbound. Och det var ju det projektet då som både Folke och jag kom att omfatta den där tanken om att det behövs en global demokrati. Alltså först och främst tror jag att det behövs en global styrelse i världen idag.
Och tyvärr är det nog mer angeläget än någonsin att vi uppnår det. Och jag tror det inte heller orealistiskt att vi får det. Hur skulle det gå till? Att skulle få ihop alltså jag tror att det finns den typen av svårigheter idag som världen måste handskas med. Alltså globala problem som inte går att lösa lokalt, nationellt eller ens regionalt. Och det viktigaste är förstås det här med global uppvärmning. Både att försöka handskas med själva fenomenet och med konsekvenserna som kommer att följa av det. Så jag tror att det kommer att behövas. Det kommer att bli så påträngande när konsekvenserna blir tydliga. Att vi behöver en världsregering. Och då tror jag att den kommer att uppfinnas eller uppstå på något vis. Världsbanken är väl en spekulation om vad det är för typ av agent som skulle kunna träda in. Om man tittar på hittills hur sådana här globala institutioner har betett sig, så är det kanske de som är mest realistiskt. Och det är inte så sympatiskt att tänka sig att man får en sorts upplyst despoti kanske som tvingar sig på staten med sina lösningar. Så då är den här, kanske, här är jag beredd att ibland tro att det är lite naivt och luftigt, men då är ju tanken att det vore bra om man kunde demokratisera en sån institution. Så min argumentation går i två steg. Vi behöver en världsregering för att lösa de här globala problemen. Jag tror också att man skulle kunna, fast jag är mycket mindre optimistisk nu än när jag skrev då 2008 eller något sånt där, när boken kom ut första gången. Jag tror också att man skulle kunna, jag tänker mig en sorts väg mot en demokratisering av FN och där man också skulle kunna få en demokratisk global styrelse. Jag tror mer på att vi verkligen får en världsregering än att den kommer att, i alla fall inom de närmaste 200 åren eller så, vara demokratisk. Det finns ett intressant kapitel som heter Gud och den moraliska realismen. Mm. Och när man läser det, när man går in i det, tänker man ju direkt att Torbjörn Tännsjö avfärdar all gudstro rakt av. Men det är inte riktigt så enkelt. Du för långa resonemang om tro och vad det innebär och konceptet Gud och religion. Helt kort, hur ser du på detta? Alltså väl, som jag säger där, att jag tror ju inte på, jag tror jag har goda skäl för att avvisa tanken på en personlig gud som lever upp till liksom där idén om att vara allsmäktig och allvis och så vidare. Jag tycker det verkar finnas enkla bevis mot den föreställningen, så att jag är ateist i den bemärkelsen då. Men sen kan man ju undra vad det är för typ av behov som ligger bakom att människor tänker på det här sättet och så. Och det har egentligen varit en tv-debatt jag hade med K.G. Hammar när han var ärkebiskop som fick mig att förstå att när jag hävdade att moraliska frågor är på allvar, det finns rätt och fel oberoende av hur vi tänker, att det finns en moralisk verklighet att förhålla sig till på det sättet, och att det ger livet ett slags allvar och mening, och att tron på det här gör att man också kan känna att livet är meningsfullt. När jag sa det, då sa han att det här räcker bra, liksom. Du kom in i Svenska kyrkan. Liksom. Det fanns ingen teologisk skiljaktighet mellan honom och mig. Det fanns en del andra liksom, politiska sakfrågor där vi hade olika uppfattningar. Men rent religiöst var det helt okej, liksom, så, för hans del. Det där är en, kanske, först skrattar man åt det så här, och som jag, men sen tänker jag mer och mer att det ligger någonting i det där. Att det där ändå kanske subjektivt fyller samma typ av behov som mera primitivt, tycker jag, realiseras genom traditionell religion, alltså monoteistisk religion. För just det här begreppet moralisk realism, det kan man säga att det är det du har istället för Gud, helt enkelt? Ja, jag fruktar det. Fast då är vi åter inne på det där med vad är motiven till att vi tänker på vissa sätt och hur kan vi försvara dem och så. Här tycker jag att det finns ett väldigt robust försvar för att Gud inte finns. Försvaret för moraliska realismen däremot är ju långt skakigare, måste man medge, och filosofiskt kontroversiellt. Så att där är ungefär hälften av mina kollegor, eller är det någon som har koll på de här enkäterna som brukar göras, hälften av mina kollegor tänker som jag och hälften tänker att moral är något vi konstruerar eller uppfinner. Sen, nu ska jag inte, det här är inte en spoiler alert som man säger nu för tiden, men det händer en rolig sak på 80-talet. Jag tillåter mig än en gång att läsa innantill. Därför, skriver Torbjörn Tännsjö, kom det som en överraskning för mig själv då det på 80-talet började gå upp för mig att jag i långa stycken hade börjat omfatta en konservativ politisk åskådning. Mm. Men överraskande, tänker jag, du började väl bli gammal, då blir man ju konservativ.
Eller? Nej, jag tycker inte det, för att den var förenlig med socialistiska hållning och så vidare. Så att det är mer en tanke om att de här ideologierna är inte oförenliga riktigt på det sätt som man brukar tänka. Jag tänker mig ofta som liberal i vissa hänseenden. Och ja, nu kunde jag också börja tänka mig som konservativ på vissa sätt. Det var förresten därför jag kände mig hemma i Timbros lokaler. För att under 80-talet utbildade jag de här nyliberalerna i konservatism på Cityuniversitetet och så. Men hur menar du att konservatismen och socialismen är förenliga? Alltså, man får ju tänka på vad man menar med konservatism. Och ibland står det för någon sorts högerståndpunkt i politiken där det har att göra med hur man förhåller sig till jämställdhetsfrågor och sådana saker. Men jag tänker mig konservatism i motsats till radikalism. Det vill säga, en konservativ person är obenägen att göra drastiska förändringar i samhället. Men den är ju helt trolös, den konservatismen. Lever du i ett socialistiskt samhälle så vill du inte riskera de socialistiska landvinningarna, så att säga. Lever du i ett nyliberalt samhälle så vill du inte riskera den typen av institutioner. Och det här är en sorts filosofisk hållning då som kunde... Ja, det där måste man gå in lite mer i detaljer för att se. Men man kan se att den går att analysera på olika sätt. Och att det finns, tycker jag, försvarliga konservativa förhållningssätt. Och lite grann kanske har att göra med att jag också då blev mindre radikal. Att jag blev mer reformistisk i min syn på samhällsförändring. Det är nog sant att det är så. Och det var kanske inte så konstigt. Det kanske har med ålder att göra eller så, vad vet jag. Men det var någonting annat där, tycker jag, som var spännande. Och också att förstå då också att väldigt radikala filosofer som David Hume till exempel då, hade, trots att han var en upplysningsfilosof och tänkte radikalt om allting, hade formulerat intressanta försvar för att bevara rådande egendomsrätt. Som man lätt kunde se hade tillämpning på oavsett vad slags äganderätt det handlade om. Så med konservativ menar du helt enkelt inte politiskt konservativ i kristdemokrat bemärkelse? Nej, absolut inte. Nej, där har jag ingenting gemensamt. Du ska inte bli kristdemokrat på gamla dagar? Nej, jag tror inte det. Jag mötte Alf Svensson förresten i säkerhetskontrollen idag på riksdagen. Oväntat. Jag frågade hur det var och så där. Han tog sig ut ur den där kontrollen. Han var en bruten man. Jag måste hjälpa honom på med kavajen för han hade så ont i axeln. Men då kände jag att det där är nog ändå inte någonting som jag kommer att söka mig till någonsin. Nej, för du hade dina duster just med Alf Svensson. Ja. Och det är ju boken Stora cliffhanger som Christer Sturmark var inne på tidigare. Du flaggar vilt för en del två. Mm. Och där kommer Alf Svensson spela. Ja. Inte ringa roll. Nej. Han såg lite skrämd ut när jag berättade om detta idag. Vad var det ni bråkade så mycket om? Det handlade nästan uteslutande om abortfrågor, abortrelaterade frågor på det sättet. Men det är klart att det som gav honom en argumentativ stark position, det var att han kunde hänga upp det på frågan om selektiv abort, om fosterdiagnostik och selektiv abort. Så att det kom inte bara handla om eller han kunde undvika själva abortdiskussionen egentligen, som är mycket svårare att ta och var ännu svårare att ta på den tiden än idag, tror jag, för att fria aborträtten var ju just erövrad och hade en så stark ställning. Men fosterdiagnostik och selektiv abort, det kunde man angripa med att jag föraktade svaghet. Och ja, vi hade många duster kring den frågeställningen. Men det är som sagt bara en cliffhanger på det här stadiet. Ja, god vänner, klockan är 17:15. Vi har en kvart kvar. Naturligtvis så öppnar vi upp golvet för frågor. Så räck upp en hand så kommer Christer i mikrofonen. Någon som vill ställa någon fråga? Ingen som har... Ingen, då tar vi en snabb till, medan ni funderar på frågor så ställer jag en snabb fråga. Mm. Har du en aning om hur många böcker du har skrivit i ditt liv? Ja, det har jag. En aning alltså, men jag kan inte svara exakt på hur många böcker. Eller jag undrar ungefär. Om jag ens har en aning. Kanske 15, 20, jag vet inte. Inte fler, men sen är det många, kanske är många häften och skrifter. Ja, nej, jag vet inte. Vilken är du mest nöjd med? Den här. Varför säger alla det? Det är som rockband, vår senaste skiva är bäst. Ja, det är nog några få jag skulle kunna peka ut. Jag kan berätta, Torbjörn, att en bok som gjorde att jag fick upp ögonen för dig, det var den som hette Du ska under stundom döda. Ja, dräpa. Dräpa heter den kanske. När kom den egentligen? 90-talet?
Jag minns att vi diskuterade den på bokmässan 2001 när det var liksom stor dramatik där, så den måste ha kommit då ungefär. Ja, precis. Och den har jag nu skrivit om igen nu. Det är väl en av de böcker som jag själv tycker är bäst. Också. Mm. Den heter nu Taking Life och är en mer genomarbetad version av den. Jag kanske ska passa på att säga att du talar om att vi är Timbros lokaler. Jag kanske ska förtydliga att Fri Tanke har ingen ideologisk koppling till Timbro. Utan vi bara hyr in oss i de här lokalerna. Men det är ganska kul att just göra boklist på din bok i Timbros lokaler. Det måste jag ju säga. Det är lite kul. Alltså. Nu ska vi se. Vi tar en fråga här nere. Ja. Jag tänkte bara höra om del två av den här. Eller lösningen, boken om lösningen på den fria viljan kommer först. Om den kommer i del två eller så? Nej. Jaha. Ja, det är klart nu. Ja. Men det är inte en bok, det är bara en artikel. Tillsammans med en föredäckta doktorand. Som just... är det, det räcker med en kort artikel till ett sånt problem. Vem skriver du den med? Maria Svedberg heter hon. Ah, okay. Och var ska den publiceras någonstans? Jag heter en Harvard Philosophical Review. Heter det. Och där löser ni frågan om den fria viljan. Ja. Kan du möjligen säga någonting om vad lösningen är? Det är lite minerad mark här. Alltså jag har kollegor här på första bänk som jag vet inte riktigt om jag vågar. Men det är väldigt enkel och naiv och klassisk lösning i själva verket. Så man kan koka ner, som jag tycker alltid man ska kunna göra med filosofiska teser, i tanken att jag kunde ha handlat annorlunda i en viss situation om jag hade handlat annorlunda, om jag hade valt att handla annorlunda. Och sen finns det en myriad av invändningar mot den där klassiska lösningen som G. Moore och andra föreslog. Så att framförallt är vår uppsats att försöka bemästra alla de invändningarna. Så om du måste besvara själva kärnfrågan om fria viljan, om den finns eller inte med ja eller nej, vad blir det då? Ja, ja. Okay. Vi hade en fråga här framme, tror jag, någon lyftade. Ja. Det där får ni ta till vinet efteråt. Jo, Torbjörn, du sa att du talade om vikten av att driva en tes till dess yttersta. Har du någon gång gjort det själv och sedan ändrat åsikt? Ja. Det har jag gjort ofta. Alltså det har du gjort. Och det beskrivs i vissa frågor. Ja, jag har inte hunnit läsa boken. Men för övrigt, jag, alltså Madeleine och jag har ju suttit i Socialstyrelsens etiska råd tillsammans. Och Madeleine är ju inte mindre benägen att driva teser liksom, till deras yttersta konsekvenser vad jag är. Och vi har ju länge varit oense, men sen har man kunnat notera någon sorts konvergens där mot slutet. Då gav vi båda upp våra uppdrag i det där rådet. För det var ju meningslöst att fortsätta. Men om det inte är så osannolikt att jag aldrig har ändrat mig, så är det du som måste ändra dig i så fall. Men jag tror att jag ibland har ändrat mig också. Ja. Här har vi en fråga. Det här är en fråga både till Torbjörn och till Erik. Ni står ju väldigt, väldigt långt ifrån varandra politiskt. Och så står ni här och pratar politik och lyckas göra det med väldigt, väldigt gott humör. Vad är hemligheten? Hur får man till ett sånt samtal? Jag kan lätt svara på det, för att det var jag som ville ha Erik som person att diskutera med. Och det beror på att jag har läst hans ledarstick och så. Han var som klippt och skuren, tycker jag. En tänkande liberal som tycker väldigt illa om kommunism och socialism och så. Så att det måste gå att resonera då, tänker jag. Det är som en... Fast tvärtom, för de gick ju inte att resonera med, tycker jag egentligen. Ja, nej, för min del kan jag bara säga att jag tycker man ska alltid skilja på sak och person. Det är bland det viktigaste som finns. Jag blir galen på alla människor som blir personligen rasande på varandra för att de råkar tycka olika i politiska frågor, när man istället bara kunde resonera om saken och sen ta en öl. Fler frågor? Vi hade här, va? Okej, Torbjörn är min mentor från universitetet, så jag har suttit på hans föreläsningar. Men jag blev lite chockerad över det här uttalandet. Jag har alltid sett dig som en utilitarist. Så jag plötsligt säger du att det finns eviga värden, det vill säga ont och gott, eller rätt och fel. Det vill säga ungefär som hammar. Alltså hur fan får det där att gå ihop? Jag vet ju att Harald Ofstad brukar hålla en föreläsning där han säger att felet med utilitarismen, det är det att, alltså nyttomoralen,
det är ju det att jag håller en baby i min hand. Så kommer en nyttomoralist fram till mig och säger att världen blir bättre om du slår ihjäl den där beben direkt emot gatan. Och han visar mig med kalkyler att det är riktigt. Och då säger Harald Lofstad att nej, fan i mig, det gör inte jag. Därför att nyttomoralisten har fel i alla fall. Men då, hur fan går det, det här ihop för dig, Torbjörn, eviga världen? Ja, men jag tror att det finns ett svar på frågan vad som gör handlingar rätt och fel. Att det är oberoende av oss. Och det är den moraliska realismen. Men vilket är då det där svaret? Jo, utilitarismen. Så enkelt. Nej, jag medger att det inte är enkelt, det är klart. Och man kan vara djupt oense om slutsatsen och så, men det är det, den normativa etiken som du också läste då, den handlar ju om när man jämförde olika teorier. Och det, jag tänker mig att det är som är sökande efter den korrekta teorin och man utesluter. Ja, det är naturligtvis någonting helt annat. Det är en annan moraluppfattning i sak, i moral. Inte en annan uppfattning om moralens natur, utan det är en innehållslig åsikt. Jag är inte helt säker på att jag följer din tankegång där. Men mitt enkla svar är att vi ska hålla de två frågeställningarna isär. Om moralens natur å ena sidan och dess innehåll å andra sidan. Moralens natur, tänker jag mig då, är sånt att det inte är någonting vi hittar på, inte någonting vi konstruerar, utan någonting som vi upptäcker och vi kan ta miste om. Vi kan ha fel, vi kan tro någonting och ändå är det inte så vi kan ha fel. Det är moraliska realismen. Och innehållet i moralen, då tror jag, den bästa hypotesen som jag stött på hittills är utilitarismen. Trots att den kan implicera att man ska slå ihjäl den där bebisen. Och då bör man göra det. Om den nu är riktig. Är du lika mycket utilitarist idag skulle du säga som för 25 år sedan? Ja, där tror jag blir värre med åren. Du har inte sett något skäl att ompröva? Jo, alltså jag går igenom alla möjliga invändningar och så. Men det är fortfarande ingen av dem som biter till sist på mig. Ja, min fråga anknyter också till föregående här. Jag undrar det här med kopplingen mellan meningen med livet och eller mening i livet och hörs Jonas? Nej. Min fråga anknyter också till föregående då. Jag undrar om det här med det du sa om mening i livet och moralen då. För att den moral du tror på, utilitarismen, den, enligt den måste man väl säga att vi som enskilda individer är ganska obetydliga. Så hur går det där ihop då med att moralen ändå ger mening då till våra enskilda liv, antar jag att du menar. Och sen är det också för andra då, om det skulle visa sig att utilitarismen är falsk då, vilket kanske inte är möjligt då enligt dig, men i alla fall om det skulle vara så, men det ändå finns moraliska sanningar, skulle livet då fortfarande ha sin mening eller skulle den ha reducerats eller försvunnit? Man kan ju tänka sig, det är den första frågan där, så vill jag hävda att när jag talar om att det har mening, så är det inte mening i betydelse innehåll i livet, att det är liksom att jag är viktig eller någonting sånt, utan det är mer att det är på allvar, att det finns en sorts verklighet att förhålla sig till som inte finns om realismen är falsk. Men det är förenligt med att vi är, som individer är utbytbara och så, men det ingår ändå i ett viktigt sammanhang. Den religiösa föreställningen är att det är viktigt för att någon har en plan med våra liv och så. Det är en mer primitiv bild. Det här är en opersonlig betydelse, objektiv betydelse av hur det är meningsfullt. Så att svaret på den andra frågan är att ja, det vore fortfarande lika meningsfullt om Kant hade rätt till exempel. Då funnits ju hans kategoriska imperativ att förhålla sig till då på samma allvar. Och det är möjligt att vissa andra moraluppfattningar, om de vore riktiga, då skulle göra våra liv bekvämare och enklare att leva oss. Och mer meningsfulla i den här betydelsen att vi skulle ha mera kul. Så det kanske vore bättre på det sättet. Jag har inte sagt att det är bra. Jag har sagt att det är någonting som verkar följa här. Och som uppenbarligen lockar till och med en ärkebiskop till att anse att jag är religiös.
Fler frågor? Vi hinner med lite till, tror jag. Eller känner ni er fullärda nu? Hörrni, då ska jag säga så här att först och främst så har ni alla fått ett nummer av Sans med er, tror jag. Nästa nummer skriver Torbjörn om sin kollega Derek Parfit som gick bort nyligen, brittisk moralfilosof. Stanna gärna, häng och mingla lite grann här ute, det finns lite vin, Torbjörn signerar böcker. Stort tack till Erik för denna utfrågning eller samtal, och Torbjörn förstås, och välkomna ut. Tack ska ni ha för att ni kom. Tack så mycket.